Loisak. Thank you.
Elías. Yeah.
Sigla var för en Kristin, 2 minuter för hans, nummer 22 av Fabian. Thank you.
Inte här. Ja, och gränsfall. Så då. Men det går bra. Det är lugnt. Det är inga problem. Jag kan ju inte filma runt hörnet ändå. Nils. Oh yes! Mycket bra!
Kristina Tybycke tar ledningen med 2-1 genom nummer 5 Nils Jonsson. Assisterad av nummer 14 Emil Kär. Mycket bra! Oh! Det är 3-2, målskytt.
Hello.
Bra!
6-0 ledning i tredje perioden. Ökar sin tyngd på sin ledning till 5-2. Målskytt nummer 8, Joel Norberg, assisterad av nummer 11, Albin Grönlund. Precis en... Och passa på samtidigt att ta en timeout. Är det Det är bra. Ja, men det är bra. Bra.